damer och herrar, Gustav and his Two Dragons. Kvällens festivalband. Ja, vilket party det har varit, vilken fest hela veckan. Eller vilken förfest kanske man till och med kan säga. För det har ju varit en enda lång, nästan utdragen förfest som har varit här inför öppningen av den 35:e omgången av Göteborgs internationella filmfestival. Och det börjar ju så där lite mjukstart i måndags med Guldbaggegalan följt av Oscarsnomineringarna på tisdagen. Sen kommer, padang, inte varje vecka, filmavtalet på onsdagen. Och jag tänkte så här, på torsdagen kan man väl få vila lite inför den stora, liksom, den stora crescendot, den stora finalen. Ni vet precis hur en förfest brukar gestalta sig när bag-in-boxen börjar tömmas. När de där skitäckliga, alldeles för starka danska ölen från Border Shop i Tyskland också är slut. Just i det där läget där man kan gå ut och röka, då slår kanal 9 till och visar Åsa-Nisse flyger i luften. Så det blir ju inte ens någon vila för mig. No rest for the wicked. Vi cineaster, vi får aldrig någon ro. Så det känns lite som att man varit lite så här salongsbrusad dygnet runt av att ett enda Göteborgs kallar oss. Eller varför inte en tennisvecka i Båsta för att prata premiärfilmspråk. För det är dit vi ska bege oss alldeles strax. Rätt ner i den vita smutsen i vår premiärfilm ikväll. Men innan det ska vi reda upp en sak. Vi vet ju alla de här fantastiska fakta om den här festivalen. I år kommer det visas 429 filmer från 80 länder. Det kommer hållas 80 seminarier. Kommer massor med intressant folk hit. Alexander Payne var här på den här scenen igår, Oscars nominerad. Michael Winterbottom kommer hit, för att inte tala om österrikiska fantastiska Jessica Hausner som spelar en viktig roll på årets festival. Det är också ett par teman som vanligt, ett kinesiskt tema, ett arabiskt tema såklart, och också ett danskt. Det blir fester och mycket aktiviteter under 11 dagar på den här filmfestivalen. Som är en av Europas största. Men det som vi måste snacka lite mer om, det är ju det här med ordningen. Vilken filmfestival är det egentligen? Är det den 35:e eller är det den 36:e? Och det här var ju något som ni som var på invigningen av det här, jag måste kolla här, Clarion Post Hotel. Eller är det Post Hotel Clarion? Eller Hotel Clarion Post? Är någon som vet? Jag tror i alla fall att jag tror faktiskt att både Glenn Hussein och vad heter han, floristen Finn Kjöll, var en på sitt håll då förstås, stod och dividerade om den här frågan, så att den tog fart igen. Är det den 35:e eller är det den 36:e filmfestivalen här i Göteborg? Och som alla eller många av er vet, så känner ni till det här numeriska dilemmat, nämligen att 1992 så ville man inte ha någon filmfestival, för då skulle det vara den 13:e i så fall. Man gick direkt från den 12:e till den 14:e av ett rent enkelt skäl, av skock helt enkelt. Och det är det som har ställt till det lite här i Göteborg, för att det har ju spekulerats en hel del vidare för hur skrockfull är egentligen den här filmfestivalen? Finns det någon gräns på det? Det har blivit någon sorts järntorgsvariant av det här. Är Paul McCartney egentligen död av det här hela? Jag ska berätta varför. Jag tänker inte på allt sånt där halvskvaller som ni hör på stan om att Mirja Hildbrand, ni vet hon som är ansvarig för nordisk film, att hon inte går på avbrunnar. Eller att Paula Wahlbom, som är producent på festivalen, att hon aldrig lägger nycklarna till festivalkontoret. Ni vet det som ligger där precis bakom dörren här borta. Hon lägger dem aldrig på ett bord. Det är inte det. Det är inte på den nivån. Utan det är liksom lite tyngre. Jag vet att min kollega Axel Gård Humlesjö, som stod här förra året med den äran, och min andra kollega Janne Josefsson har försökt rota i det här i Uppdrag Gransknings Göteborgs redaktion. Och de har försökt liksom ta reda på vad som egentligen hände när Kusturicas film Svart katt, vit katt
skulle visas här på Göteborgs internationella filmfestival. Hur, det spekuleras, jag säger inte att det är sant alltså, att festivalledningen gick in bara någon dag innan filmen skulle visas här på Draken och försökte klippa bort den svarta katten. Man kallade in Peter Biro, men ni fattar själva, det gick inte. Och sen finns det då liksom betydligt värre i den här riktiga skräckfilmsklassikern. Den har ni hört, va? Okej. Det är den om filmen Fredagen den 13 som också skulle visas här. Hur Gunnar Karlsson, han försökte döpa om... Gunnar Karlsson var ju med och startade den här festivalen. Hur han försökte döpa om den till Fredagen den 14. Och det blev ett himla liv. Manuset till den gamla filmen funkar inte riktigt med namnet Fredagen den 14, så man fick skriva om det och spela in en ny film. Och det var ett jävla bråk om finansieringen och alltihopa. Och sen så slutade det med en ganska lös historia som handlar om två borttappade paket och en bil som fick soppatorsk i Askim. Ja, själv tror jag naturligtvis inte alls på det här med skrock, utan jag tycker att vi alla här som har samlat här i salongen ser fram emot ett nyktert och nyanserat firande av den här öppningen av Göteborgs internationella filmfestival.